herregud, jag antar att jag springer main road då, antar jag. Men vem spånar ammo då? Nej, varför spånar jag tvåa? Vill ha main eller är det high? Jag tar main. Så jag kommer inte ta flagga, så jag kommer inte... Aiden, tar du highway? Aiden tar highway. Ja, Aiden, du får kappa flagg då. Jag glömmer, jag först. Ja, just därför ska jag först dit. Jag kan ta highway. Jaha, du tar snabel, eller varför Aiden vet inte vad han gör. Nu är du inte först längre, Aiden. Han gör som Lusse, han blockar hela tiden. Ja, kolla blocker. Ingen AK-spelare där inte. Oh, jag kommer förbi. Oh, jag är för dig. Jag tror du skulle ta flagg för alla. Nej, jag tar inte flagg. Det är Highway som tar flagg. Nej, jag tog ett delta killer på B. Delta kill. Nej, dubbel. Snäll dess, du dör. Nej du. Nej. Det gör han så blir jag förbannad. Bra e-mail. Nu går jag fram. Till. Upp vänster. Och jag fick en OKHS. Asså. Husk. Snävel, hur går det med hemmaflaggan egentligen? Det är någon här. Det är en kille här för fan från ditt håll. Lol. Där kommer jag. En död. Han spawnar. Nice. Jag trycker fram lite. Ja men hur fan. De är två stycken kvar. Skjut vad som ligger ner. Så han, jag ligger där. Ja, två, tre stycken var. Dummen. Men bakom mig. Bakom buss. Oh shit, det är 2-3 personer. En kvar. Ja, där. Ja, jag spannar in och dör den direkt. Alltså, gud. Tack. Snyggt, det är snyggt. Riktigt snyggt. Jag laggade när jag ska skjuta den andra killen, så jag bara drrrr. Beta på min pojke. Men nej. Jo, jag såg den nu faktiskt. Den är vit. Åh, oh, vilken rubber. Ja, men så spannade han där. Så. Han sitter inne i kö. Döden då. Ja men ja. Mitt emot kök, grön. Eller vad fan heter det? Men han är ju så död. Du bara sprider in dig utan att alltså. No. Akta skolan nu, akta skola. Oh. Jag håller på skola. Du ska väl hålla där så inte några kommer. Ja, eller? Men jag dog. Jag är tillbaka där nu. Maffedrum var det tydligen än. Ja, dubbelrum också. Ja, nu kommer han skola där i ryggen. Suck. Asch, nu är det upp till dig nu. Ja, skrälla för Aiden där. Åh, oh, noobs. Fyra pers nere. Nu är poäng då, Frallan. Bra. Oh, ja, det blir B-lina för mig kanske, trots allt. En dör Beje. Gör det. Jag springer skola. Nej, då fan inte det. En till dör Beje. Jag springer skola. Highway. Exakt. Jag ser länkar då, fan det kallat. Highway. Ja, men det är nog brutalt. Fyra år bara. Högsvagg. Lässa inte Aiden. Grön rör mig. Man tror lite data fail. Chilla tar. Ordna e-mail Lusse också. Vad sa du? Ordna inte e-mail. Okej. Sneaky. Ja men det kunde man ju se fan på. Ja nu kommer de ju stå tillbaka och vända när vi hoppar in på benen. Ja. Jag spånar på dig eller säger du? Nej, jag spånar inte oss. Jag vet inte fan vad jag kollar på. En trycker köksväg. Du, han är död snart. De är tre. Söker ut mitt lik. Där är jag träffig. Lusse! Fy ta! Han var så långt tillbaka, han fick en kärring! Ah shit, se bakom oss. Han tar den. Ja, de är ju på B också, det blir kämpigt. Men han står på B står långt höger. Så dubbelrum. Han måste gå ut långt för att kunna se. Nej, han står dubbelrum. Jag försöker inte ens. A blinkar. Snabe. Ja, håller på. Ja, men jag spanar in för dig. Lusse, jag tror Lusse tog han. Lösa sitt huvudkant. Vill lämna mig på C, på B. Ja, men han är ju där, vad fan, ta han. Går bra för honom? Nej, inte riktigt just nu. Jag fick en på. Var det Tigger eller? Ja, Tigger def. King. Var det en bakom mig? What the fuck? Sök. Fick du han? Ja, jag fick han. Good. Två kommer från B nu. Banan mitt, eller? Mitt. Ja men, varför går jag fram för att locka motherfucker? Dönda i den! Men, så, jag kan inte skjuta längre i B efter det. Jag har kört för mycket kod. Ja, jag gick ner men jag tog han själv. Ah, nice. Det kom en till där.
Han går resta nu, han restar. Där, fitta fortsätt, också. Fortsätt. Lägg ner. Too easy. Ja, han restar då och så var med. Nej, jag fick ju båda med rexen. Ja, too easy. Too easy, alltså too easy grabbar. Köken. Jag fick inte allt då. Nej, så tabbas det spelet fitta också. Det är inte bra. En är dubbel. Nu. Grön. Håll grön. Håll dubbel, håll dubbel. Det är en dubbel. Ja, men vad fan heter det rummet då? Mittemot kök. Grön. Ja. Mittemot kök. Du är grön. Nej. Grön är mittemot. Alltså kolla, grön är mittemot kök. Nej men varför? Det här är dubbelt. De vet inte ens vad det heter. Nej men alltså alla är olika. Jag kommer, alltså, när jag spelar. Alltså vi har kök och så har vi grön mittemot kök. För alla håller okay, inte grön. Du någonting nu då? Du är inte på någon funks ja. Nej men jag dog, jag har tröck sig. Jag går tillbaka skola, lugn. Bra. Så bra. Det är grön, okej, okay, nu vet jag. Men, svamp. Svamp, alla säger det. Så bra. Jag är tillbaka i skolan nu. Nu håller vi grabbar. En i bättre banan och två från C. En står långt bak vid stensuggarna. Han är ju rolig han. Au. En kommer highway. Ja men det är så troligt. Så troligt. Den niggerfitta. Oh, han kommer ju. Nej, han var inte sida. B. Någon måste hålla skolan nu. Någon måste hålla skolan. Aj. Jag kommer aldrig komma fram till dig. Akta skola hörni. Någon får gärna komma ut bakom. Jag täcker skolan. Jag har skola, det är lugnt. Ändå. Om någon kommer och håller skola så går jag ut. Nej, vänster direkt. Jag är tillbaka i skola. Ja, bra. Men alltså, jag tänkte hjälpa till. Dog dig den? Nej, han vill inte dö. Kan inte resta med då? Men jag kan inte springa över, så tre. Har du redan sprungit över? Ja, jag har direkt det. Oh, mattrum, eller vad fan heter det? Dubbelrum kommer in till dig nu. Ja, men han dör ju fan. Au. Ja, de får ner mig nu. Två stycken tycker highway. Han har 6% av. Spåna A, någon. Några spåna A. Ah. Kommer de köket dock, eller? Spån highway. Okej. Man sköjer nu. Vet inte om han kom förbi ändå. Kök. Ah, han kom in där, det var det jag undrade. Alltså ingen här. Nej, för han sprang in i köksgrön. Aha. En inne i grön. Så på mig, grabbar. Här nere. Jag springer nu. Ja. Någon hoppar över. Ja, blinkade. Ja, jag går tillbaka till honom. Man skrall. Jag spannar då. Det är bara en på alfa. Han är död. Akta den, nice. Den var lustig alltså. Jag går tillbaka skola. Eller spring du vägen, jag kan... Eller, min dubbel. Vi har ju flaggan så vi behöver inte ha något. Skämtar du med mig? Det är så jävla dåligt där spelet. Nu kommer din gröna nu, grabbe. Skicken. Är det någon skola eller vad det är? Det var jag. Jag är död bakom dig, Edwin. Okej. Okay. Tack. Jag går skola. Nej, du mitt emot. I båda mattrummen. Uh-huh. Och sen längst ner. Den är längst bak. Oh. Ah shit, båda är riktigt högre. Ligger död i kök. Åh, vad dåligt, Fredrik Dahlström. Ah. Ja, det är jättelätt. Nej, den satt ju in i mattrum. Nej, dubbel. Men jävlar, vad skadade de här i mattrum? Bara springer lite sönder. Aj, jävlar. Och en till. Ah, men... Och så dödade han som blev ressad döda mig. Lägger sig med pistol och skjuter ett skott. Spåna i den där, jag står och kök. Ställer mig jag squadjumpar till frallan. För jag är så king, jo, jag tycker om frallan. Ja. Jag gillar dig frallan. Nej, men kom, hur fan kan han komma i köks då? Ja. Jag håller banan. Nice, en till där. En från mitt håll också. Det är inte nu, jag vill inte vara själv där. Ja, vi fick varandra. Ja, de är fortfarande banan.
Who the fuck are you? Kommer komma och köpa snäst nu. Jag fick han, fick han. Och så är det? Snyggt. Nice. De kommer komma också. Honor. King. Vi behöver bara två personer att ta sig. Ja, lås in dem B så kollar jag mot spawn. Den är gröna. Han har låst in ett helvete grön. Ja, jag kastar in en nöjd på. Jaha, grönt att han får ha. Check, jag gick ner, check. Han går tillbaka. Ja, men. Han står nu. Mitt lik, två stycken. Kommer se från spawn. Kommer inte i köket nu från check, så här. Shit, jag tar B istället. Shit alltså, vart är de? Jag spannar på dig, Jimmy. Kjellan, spannar mig, ja, bra. Grön. Grön ute. Bra, Charlie, jag får en kök. De ressar grön och kök. Kuken. Ah, så kom den från banan också. Jag ska jumpa tillbaka och spana på en på C. Jag spannar av. Nej, han är ingen avan. Jag klappar Charlie. En död kök. Åh herregud vad dåligt. Ja, det är en person. Kom in på Charlie, så tar vi det fortare. Där är den här, för det är så jävla sejt. Ja, jag visste det. Han är... Banan, jag ser den. Hittar han. Japp, men hur kan det inte vara HS när den där sköt på var huvudet liksom? Ja, men den där såg på huvudet. Ja, det här spelade jag gjort sitt. Ah, shit. Åh, jävlar, han står ju under mig, fan. Ja, jag såg han inte. Han låg i någon jävla låda. Ja, men det fanns två skott kvar. Ja, men du vet, skoja, man. Det hade två skott kvar i min pick-up. Oh. Ja men jag kollar ju där, jag kollar. Kom in. Vart är han? Han är död. Han dog. Ja, tack. De trycker av nu, de trycker av. Jag kommer banan. Jag spannar av, jag spannar av. Det är du och jag Frallan som toppfrager. Ah men herregud! Det är bil på mitt. Oh, det där var ju mindre bra gjort. Spana snabb. Eller hur är det ser nu förresten? Om alla är här. Jag spannar snabb. Sjukt att han inte dödade det. Spray en i huvudet. Lastbilen. En taggad C. Ah, ja, shit. Han är död C. Oj, jag spanade på det. Du direkt i. Gula containern. Tar upp mig. Double headshot. Softet. Made my cheater. Kill steal. Ja men herregud, han är inne i se. Se pipus, pipus en, Petter. Fan är de någonstans då? Nej, de är bakom spawn. Market. Vilken namn? Ja, de kommer ju från B också. C blinkar så. Får in på B. Nu går köks. Men fitta! Två på C. Ja, vad synd. Staketet var vägen. Ja, staketet var med. Mm, det gick inte skjuta på grund av att ett staket på en millimeter var vägen. Ja, det vet jag. Jag är nere då. Tryck, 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 jag är i skola. Håll grön. Då jag tar den här. Här har vi en, två stycken mattrummet där. En taggad. Fitta, en kan komma på skolan nu. Fan kan jag inte få dem, alltså det är helt sjukt. Och vilken jävla nejd han lägger på mitt lik eller? Ja, jag har det. Akta skola.
Oj, jag ställer mig framför dig för att du ska kunna komma upp. Jag håller kvar skola. Ja, jag följer fram. Ja, där. Rakt ner, Elway. Jag kan inte resa, jag kan inte. Jag släpp. Fick ni en skola? Det var ingen skola. Inte än i alla fall. Jaha, okej. Okay. Ja, vänta. Jag försöker klara. Ja, jag sitter ju när du har clearat så står jag och håller skola hela tiden. Eller så lurkar han bara här någonstans. Ja, jag fick han. Ja, nice. Ja, det var Petter, bra. Det där, i det där läget hade jag börjat skrika wallhack. Kan jag bara säga om det hade varit. Står bara sikta mot så fort han kommer ut och pikar. Bara två skott. B, det var nog fler. Åh, jävlar. Bra för allt. Petter, det var två. Den där killen är low här framför mig, riktigt taggad. Gör de eller? Ja. Om det är grönrum som är mitt mot kök så. Men kan jag få upp min nail? Alltså, det här spelet syr jag. Oj, ryggen. Ryggen bara. Jag går banansnabel. Jag har jobbet nu kan jag säga. Ändå från dagen. Ah, han fick mig. Två i kök. Eller en de i kök. Alfa, de tar alfa. En i grön. De tar alfa. Jag är helt efter. Har vi ingen flagg nu? Nej, jag springer i skolan på den. Kök igen. Jag spånar mitten på lussen. Så får du snika förbi själv. Okay. Ja, grön storm. KS? Taggad grön. Nej, han är avbro, en kille. Fick en grön. Aj, en till kök. Hur många var det, Lusse? En. Ressar en grön. Fortfarande en grön. En död. Herregud. My life, ass. Ja, bra, ni får be. Vart ska vi nu då? C blinkar. Jag följer med Lusse. Raiden håller det där. Oh. Jag spannar C. Det är två stycken på C. En är död i alla fall. De är kvar, Lusse. Tre på C, en banan. Vad gör du, Lusse? Vad gör du? Ja, jag skiter i det, hålla. Jag gör hjälp dem C. Ja, då kommer det en upp Alloway på C. Jag springer från deployment. Det är en A-bro e-mail, så du vet. Han är taggad. Kände att det skulle komma någon kök där, alltså. Riktigt taggad. Han sprang ner. Då ser det en rast framför sig. Ah, men vilken tur han har! Ja. Åh, det är jobbigt. Lusse, Lusse, killa biffen. Ja, Lusse mutat eller vad han gjort? En trygg upp. Ja, det var det rubber. Han salte ju! Spåna mig. Jag lägger bi. Spåna in random polisen. Aj. Jaha, jag trodde de hade vita flaggen. Blockar. Så grann. Ben och bakom domat. Fuck. Kom på andra sidan också. Nu jävlar ska jag kniva honom. Kommer den till höger om nu, Lusse? Står i vattrummet. Lusse, det går ingen bra för uppe. Fitta, han såg mig. Nej, han kommer höger. Vänster. Jag har inga HP kvar, jag måste... Ja, men ofta! Jag skjuter för fan ett halvt mag i honom. Nej! Han är låg som satan. Och jävla folk här. Lev! Snape! Lev! Nej! Vi utgrappar det. GG. Nu lämnar vi servern. Nej! Var fan kom han ifrån? För det här helvete! Alltså shit. Åh helvete vad rädd jag blev där.
Vart var han? Han hoppade ner. Han är spottad framför er ändå så. Herregud, nu... En kommer på en parkering. Grabbar, vi får inte hamna i rape mot OMC. Nej, inte när jag var med ticket sen de heller. Aldrig bara hamna i rape, hoppas jag. Vill du skynda på nu? Ja, men så står! Så kunde man ge sig fan på. Nej, han såg bara en millimeter av hans huvud. Inte lust, du har den uppe, han jagar dig. Bakom oss. Spring in i ryggen på en på Charlie och ta Charlie först. Är det digel på G eller så? Eller är det Volvo? Hey King. På de avsarna är det omöjligt. Jag fick han en backa i alla fall. Två på B. Står och kollar mot hit. En på C. Kappa Charlie. Mitt på C. Någonstans in. Där. Nej, fick han. Gått. Och så kommer inte jag fram. Åh, oh, fitta! Herregud, han skrämmer mig. Jag vet inte, jag prövar att fly. Men kommer från highway. Eller från... Jag fick en highway. Och den till. Bananer menar du? Bra döda. Oh, snivel! Dubbel var det, eller? Ja, nej, det tog alldeles lång tid för vad det ska göra. Det tog typ... Jag pratade jävla mag på honom. Succa, har jag smoke. Åh, oh, han står ju helt bra. Snäv halv, men han hade skämt där. Vad gör jag? En dubbel. Japp. Yep. Någon spånar på mig. Jag spånar snäbjörna. Ej! Nej, skitsamma, jag spånar C. Akta här nu, de är fortfarande mitt emot. Vad kör du en Volvo för? Nej. Bra grabbar! Ska vi hålla två flagg och vinna eller? Ja, vi håller två bara. Ja, kör. Springer C. Fick mig två. Ja, jag fick en av dem. Oh, vad var det där för fragstealer? Lusse, resten, bakom dig! Jaha, han stod bara där istället. Noob! Han var grön. Ge mig håll nu, två sekunder. Jag var grön, men jag vet inte. Få flaggen bara, så. Jag springer där för C. Grön, mitt emot kök. Lusse spanar den, så han har med ryggen. Kan han inte hålla där? Bra, Lusse. Lusse! Nigger. Han är köksväg. Se, jag blinkar, jag kommer. Grön, köks. Jag ser han inte, ja, på C. Han är köksväg, jättedryg. Det var gott fan utmanande. Jag ser han. Från inte jag bara spray HS på honom. En till där. Fick han. Nu kommer han. Åh, yes. Oh, där var de. Kom. Det går ju. Ja, men C får vi. Tillbaka. Vi får tillbaka C. Kan inte komma in, kör. Det är bara skrika till igen. För alla som kommer. Yes. Åh, oh, vilken jävla nöjd han där då. Står ju typ i skolan. Mamma, vilken jävla trattskalle. Åh, kolla, han frätsätter mig. Svenska. Han är bäst. Bäst. Är de kök eller vad fan? Båda är det Jimmy, de två. Ni måste hålla böggång också, för där håller inte jag. Vad fan är böggång för något då? Så det är från highway, inte C. Men vart är highway? Vilken C är det? Highway? Highway är den här... Highway är den med den som har två vägar, du vet. Jag bara för att du sa det. Är nära redan. Den här framme. Köksväg. Inne i bananen. Men det är jag. En var mitten. Jag spånar C och går in banan. Han sprang mot C, så som han pikade inte här någonting. Vilken jävla nej. Nice email. Vilken jävla spå. Han spånar precis framför banan också. Ja, den är i gröna. Låt han hållas. Får jag dör nu. Ja.
Eller så är det helt såhär. Jarra! Inne C, inne C, han är piphus. Trycker vid... Det är fortfarande en kvar. Två C, två C. De en är vid... Ja, jag vet fan vart de... En är på flagg typ. It's so easy. Svenska spraya 100 år. Åh, så han jag inte spana in. Mm, han gör så galet. Han är alltså, vet, de han står för fan framför mig. Alltså, det är två på C som sagt. Fan, vad King kör med rödpunktsikt istället för kobra. Ja, jag vet. Visst är det? Faktiskt. Ja, men det går inte att sätta han där. Han har satt huvudet precis bakom. Jag fick han, jag fick han. Oh, bara... Fralla levererar! Du fan kan jag träffa där. Han har tjänat tillbaka sin plats i A-laget nu, eller? Ja, kanske. Kanske. Ja, vi behöver en flagg till. Ja, vi kör på. Ja, vi lägger illa till den. Nej, jag är inne och... Skåd, hoppa till mig om ni måste. Jag gjorde dubbel med skuld... Magnum. Fralla, jag kan hjälpa dig. Nu måste det gå snabbt, grabbar. In på flagg, fan. Men sug min... Här, snabbt, se. Snabbt, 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 snabbt. Vi vinner om vi får den. Bra, Aiden. Bra jobbat. Det är till här, det är till här. Du tar en här. Ingen rest. Ingen rest. Kan vi smaka? De är med på alfa, de är en till. Men vi smakar han och jag tar alfa. Ja, jag deffar B. Vi får se. Alla folks. GG. Alltså, jag tänker inte vara ensam skadden nästa runda. Mm. Jävla fittigt alltså. Och så dör jag mest också, självklart.